fick ju en ansökan från Nobelstiftelsen och där redogjorde man för en vision att det här skulle bli en mötesplats för forskning, utbildning, museiverksamhet. Och vi tyckte det var en väldigt bra vision att man ska ha en mötesplats i centrala Stockholm för vetenskap och där skolungdomar, forskare, politiker, andra kan komma och diskutera vetenskap och få information om vetenskap. Ja, vi tog ju vår donation i fjol och donationen är 5 miljoner till Vetenskapsakademien och Nobelkommittéerna för att bilda en stiftelse som hanterar bland annat donationen. Så är det 395 miljoner till byggnationen. Och den donationen står fast. Den är inte villkorad till arkitektonisk utformning utan det är Nobelstiftelsens ansvar. Och den enda villkor som finns det är att projektet ska vara fullfinansierat så man inte äventyrar Nobelstiftelsens ekonomi. Men det ser väldigt bra ut. Man börjar få in andra donatorer nu. Så vi är ganska säkra på att man kommer att kunna finansiera det projektet som vi har krävt i donationen. Alltså Knut och Alice Wallenbergs stiftelse är i år 98 år. Under de 98 åren har man kontinuerligt gett anslag till byggnader och utrustning på de svenska universiteten. På alla svenska forskningsuniversitet har den här stiftelsen finansierat allt ifrån djurhus, laboratorier till aulor till laseranläggningar. Och det är en lång tradition. Och sen har vi också finansierat science centers och museer för att man ska popularisera vetenskap. Och Nobelcentret kombinerar båda. Det är en byggnad för möten mellan vetenskapsmän och det är en byggnad för att man ska kunna sprida kunskap om vetenskap. Så det är en snart 100-årig tradition som vi fortsätter efter. Ja, alltså vi tycker att det är bra med en placering centralt i Stockholm. Det är ju så här att Stockholm är en av de bästa kunskapsstäderna i Europa. Det är en bra utbildningsstad, en bra forskningsstad och det är ett väldigt bra ställe för innovationer. Och utbildning, forskning och innovationer, det bygger samhället och det skapar arbetstillfällen. Men nu är det hård konkurrens. Speciellt i Asien bygger man såna, många sådana här miljöer. Så ska Stockholm bli ännu bättre och hävda den här platsen, då är ett center som Nobelcenter alldeles utmärkt. För det sätter Stockholm på kartan och det skapar en hotspot för vetenskap och utbildning mitt i centrala Stockholm. Som donationen är utformad så är beslutet fattat på att Nobelstiftelsen äger frågan. Och vi tar ju för givet att man i samarbete med Stockholms stad kommer att skapa en byggnad som stockholmarna kommer att tycka passa bra in i stan och som är till nytta både för stockholmare, svenskar och internationella forskare.